En av de finaste beskrivningar av kärlek som jag vet kommer från Ebba, 4 år. Hon säger att om en mamma och en pappa träffas och blir kära, då kan de bli så kära att en bit av mammans hjärta ramlar ner i magen och så blir det en bebis. Och på något sätt föreställer jag mig att det är så. Att vi alla är skapade av bitar av andras hjärta. Att vi går omkring med bitar av varandras hjärtan i våra kroppar. Och på något sätt föreställer mig att det var så när Maria blev gravid med Gud. Att hon blev så uppfylld av gudomlig kärlek. Att hon blev så kär att en bit av hennes hjärta ramlade ner i magen. Och så började det växa en Gud där.